regler för vapenexport efterlevs. Det där var Anna Ek som frågade om vapenexportreglerna i EU och vad vi socialdemokrater är beredda att göra för att de ska efterlevas. För det första så vill vi socialdemokrater skärpa de regler som finns i uppförandekoden som EU har för vapenexport. De duger inte som de är idag. De är för otydliga. Samtidigt så är det så att de är bara rådgivande, policyskapande. Och vi vill tuffa till dem, skärpa dem, göra tydligare så att det leder till begränsningar utav vapenexporten och kontroll av vapenexporten. Men i slutändan, om det inte hjälper, är vi till och med beredda att fundera kring om man måste skapa bindande regler för medlemmarna av EU när det gäller vapenexporten.